Filmar du? Jag dör! Jag märkte att jag tog pausa. Skål till vi kommer. Ett, två. Tutt. Men det där. Ja, men det där, den där bilden, den är gud. Jag får se den innan lägger ut. Jag får bli fan. Du kan få se den. Vänta, vänta, vänta. Nej, jag lägger upp en kamera. Okej, du kommer. Nej, jag kan vara inte falla. Vadå? Har du klart? Men kom till köket. Ja, men kom med till köket. Vadå där? Vi ska experimentera. Åh, nej. Det är bra.